Alltså det här är Colaks klart bästa match som han visade upp här idag. Duktig och stark i targetspelet men också oerhört aktiv som i djupledsspelet. Men det var också Hammarby. Ja, och i det här fallet. Den Amo som är med i förarbetet till Selmanis lyftning till... Eller Kalilis lyftning till Ludvigsson som gör mål. Ja, det här var nog precis vad de hade pratat om innan. Att ibland måste vi spela lågt försvar mot Malmö FF. Men då ska vi se till att kontra när möjligheterna finns. Och så är det Ostedt som kommer upp i ryggen då på Toivonen. Och där blir det straff. Efter att han precis där in, dessförinnan gjort en räddning på just Colaks avslut. Straff Anders Christiansen. Inte Colak på straff utan Christiansen som gör målet. Mm. Alla straffar som går in är bra. Längs backen. Inte hela vägen ut, men under armen på Ostedt. Och det var alltså i 36 minuten. Sen tar det bara knappt 4 minuter ytterligare innan Malmö har vänt på det här då. Och då är det Sören Rex som gör målet när han är först på returen och slår assist. Bra avslut från Colak. Skjuter bort det så kan du få en retur åt din medspelare. Och Rex var den som högg tidigare på returen än vad assist gjorde. Och därmed var det 2-1 MFF. Och sen då det sista som händer. 47 är vi uppe i. Eller 7 minuter tillägg. Det var ju 5 men sen tog lite till tid ytterligare. Och så kommer Kalilis mål. Ja, det är en väldigt bra slagen frispark. Tätt över muren och i det hörn som i det andra hörn i förhållande till var Marco Johansson står. Otagbart skulle jag vilja säga. Och mentalt väldigt viktigt för Hammarby kunna gå in med det. Och i början på andra halvlek var ju Malmö nära att ta ledningen. Och Sören Rex med den här ramträffen. Gör allting på rätt sätt så när som att bollen borde vara 5 cm till vänster. Marginalerna i det här fallet på Ostedts sida. Och Christiansen och hörnan. Och nu är vi framme alltså i 90:e minuten. Och det är då det händer. Första allsvenska målet för den danska ytterbacken Jonas Knudsen. Ja, det är ett fenomenalt avslut må man säga. Men det är nästan från den person på planen som jag skulle allra minst förvänta mig det ifrån. Vinner, som Irma var inne på, andra vågbollen här och duellen med Rodic och får ju på en sån kalaspärla alltså.